Ja, det var dörr. Snyggt. Kolla, jävla grymt. Vänta, innan du går in. Ah! Tjena Majsnuman och välkomna till ett nytt avsnitt av Human Fall Flat. Vad är vi nu, Matte? Jag har ingen aning, men här är jag. Och ser du vad jag ser? Det är en linbana. Oh my god. Jag hoppas att det är en... tror du att det är en Elmanuel linbana? Eller vad kan det vara? En automatisk? Elmanuel, så kan du inte säga. Det lät precis som du skulle säga i Lastomania. Ja. Jag tror att linbanan är Elastomania. Varför känns det som att det är en hemlighet här? Vänta. Vänta, hittar du en hemlighet? Måste hitta alla secrets. Åh jävlar. Jag fastnar med huvudet lite. Tror du är en hemlighet? I'm going in. Det var en hemlighet. Va? Kom hit, kolla. Vänta, jag kommer. Jag måste bara få in min hand. Jag kan hoppa så, okej. Bra, hoppa på. Du landar rätt bra där sen. Du bara ljög. Det var inget tårta det här. Nej, absolut inte. Jag ville bara få ett försprång och jag ville att du skulle ramla ner också. Ja, jag är uppe nu. Hur kom du upp så lätt? Nej, jag bara tog tag i pinnen, greppade den med full force sen. Du får inte glömma att greppa den med full force. Det känns farligt att greppa med full force. Okej, okay, ja. Förlåt, sorry. Här kommer jag. Jag ska bara åka linbana här om jag får. Går det bra om jag lånar den här linbanan eller? Wow, jäklar, se upp nu. Ja, jag ska bara åka iväg på linbanan. Hej då. Nej, nej, jag tappade greppet. Va? Det var en jättedålig linbana. Var den jättedålig? Då ska vi se. Nu jävlar. Kom on! Nej! Det går så bra! Och jag är grym! Och jag är över! Och inte ens en checkpoint. Nej, inte ens en checkpoint. Även fast den laddar. Hur kan den inte ramla? Aha! Det här kommer Matti Mum. Det glider ganska skum. Det glider väldigt långsamt. Du hann hela låten. Oj! Jag är här. Hej. Men det var ingen checkpoint. Jo. Va? Missade jag det? Ja, det är exakt vad du sa. Det är inte ens någon checkpoint, så var det en checkpoint. Men va? Jag såg inte det. Jag tror det var skämta. Är jag blind? Hallå? Hör jag ingenting? Vad fan? Vad är det här då? Är det en gate man kan öppna? Nej. Kanske en gate man kan squeeza. Du, jag ser ett hål här. Bakom det här trädet. Här är någon som har... kuttat ut ett perfekt hål. Jaha, oj. Va? Så du försvann. Så vi bara bryter oss in på någons trädgård här. Exakt, och någon har skärt ett hål i väggen här också. Istället för att ta dörren in. Men det är glas. Det var ett fönster. Ja. Du liksom förstår inte konceptet om fönster. Bara, kolla på dem där. De har skärt massa hål i sitt hus. Hur fan bär jag den här? Kolla på mig. Du får lite extra kraft med foten. Jag flyttar på den här stenen där. Ska vi slå sönder glasen nu? Du bara kommer till någons random trädgård och börjar slå sönder deras fönster. Vad annars? Varför ligger det stenar och sitter utanför fönster om det inte är mer man ska slå sönder? Vad gnisslar? Jag försöker upprätta samtidigt som jag står på den. Det kanske inte... Okej, vi stänger in oss. Så, nu får ingen annan komma hit. Den landar vi typ. Okej, vad fan har de här nere? Fönster man kan slå sönder. De har en knapp jättehögt upp. Varför är det så högt? Vi måste ha ner en sten. En stor sten. Nej. Snyggt! Vilken träff! Vad hände då? Krossades fönstret. Istället, det ligger stenar utanför fönstret, men så man krossar fönstret genom att klicka på en knapp. Den här låstes upp. Den här Super Mario-dörren. Försöker du? Det är ingen hemma. Det är ingen hemma. Kolla vad de har här! Titta! Okej, jag ska kolla. Oh my god, titta här. Men vad? Du tog andra dörren. Jag hör bara i ena.
Jävlar vad är det var här tårt. Och jävlar vilka bokhyllor som är helt snea. Ja, för det är så snea för. Men de var lite ork. Ja, vänta, vad fan bor det? Flytta. Åh, oh, här får man ju obviously lägga någonting. Så att det är olika rum som har olika pussel, antar jag. Och de här bilderna kanske är liksom bilderna på varje ställe. Ja, det finns en dörr här med, men den här var öppen. Ja, den här är öppen också. Okej, men ska vi ta din dörr först då? Okej, min dörr är bättre än din. Min dörr är min dörr bättre än din dörr. Oh, what? Det här finns en spak också. Oj, vad gjorde den? Vad hände? Ingen aning. Men det är en båt här. Ja. Vänta. Vad du hoppade av så långt ifrån. Nu åker vi. Åh, vad det låter. Jävla helvete vad högt ljud det var. Det låter ju som att en motor håller på att gnissla sönder typ. Ja, den skakar väldigt mycket motorn. Du ska åka åt andra hållet. Vänta. Du får köra här. Jag klarar inte av det här. Det är för mycket press. Inte in i väggen. Ja, men det här fungerar. Jag hjälper dig. Jag plaskar i vattnet. Så, bra. Så rakt fram. Åh, fy fan vad den darrar där. Hopp. Framme. Är vi framme? Här är en sån här som vi måste tända eld på. Jag tror det. Var finns eld någonstans? Det fanns eld inne i rummet, så vi måste åka med eld över vatten. Nej, säger du det alltså? Ja, jag säger det. Kan ska jag komma närmare eller? Hallå, jag hör inte. Kan du vrida omkring så att okay. Jag kan kasta i den här? Jag vrider. Hej. Du är för baktung. Okej, okay, åk hem. Okej. Jag lyckas dra över pinnen. Okej, okay, så får du eld på den här? Japp. Stänger du dörren? Nej. Jag håller på den. Da-da-da-da. Vi kommer inte bli bränna ner bryggen. Vänta, släng den här. Okej. Nu brinner båten. Ja, kör. Okej, bränner du upp här nu. Jävlar vad det brinner verkligen struget. Den bara krympte. Nu måste vi tillbaka med den här. Oj, båten glider iväg. Hämta båten. Fy fan vad tur. Okej, eller ska jag bara köra lite närmare då? Ja. Okej. Kör hem. Ja, jag stänger här så det inte blir korsdrag. Ja, gör det. Alltså, vem fan bor här? För att hela taket du sönder nu märkte. Ja, det kanske redan finns lite korsdrag då. Kanske. Ja, då har vi gjort ett pussel där. Och nu ska vi hitta tre sådana till. Och då kan vi gå igenom den här dörren, antar jag. Jag antar att den dörren går igenom. Så det är ju ändå en dörr. Claw game! Åh, fy fan. Ja, men det känns som att vi måste ge den här ström. Oh. Ja. För det finns en strömgeneratorgrej där. Okej, så det här vi behöver kabla till. Titta, jag tror det sitter ett batteri här uppe. Det måste vi nog ha. Uppe på den här bokhyllan. Oh, men den här hyllan kan ju välta. Under den? Ja, så det är säkert dörr bakom. Titta på bordet. Ja, det var dörr! Snyggt! Kolla, jävla grymt. Vänta, innan du går in. Va? Okej. Jag har bokhylla full på. Jag skulle tänka byta batteri i mitt headset med den här bokhylla full på mitt face. Nej, men det är lugnt. Jag tar bort bokhyllan så länge. Ja, gör det. Ja, jag ser att du inte riktigt tar bort bokhyllan. Ja, jag står visst på den och trycker ner dig. Ah, okej. Okay. Kom in här. Åh, ett till hål i deras hus. Oj, snyggt kast. Ja, en till kabel bakom trappan. Harry Potter. Ja. En slang här. Okej, okay, men då kan jag gå upp här. För obviously kommer du bara leda upp till batteriet. Oj. Ja, jävlar, det här kommer fan vara en tight hopp. Alltså. Du klarar det. Wow! Jalal! Snyggt! Jävlar, jag var tunga med backhander alltså. Bra att jag hade lärt mig att spela tennis på sig. Ska vi se den här? Okej, där. Jävlar skit. Did that work? Måste du ha gjort det? Ja, den det funkar. Okej, klossa här. Jag hoppas längre ner. Vänta. Måste längre ner först. Så, klossa. Closing. Ja! Okej, balansans nu. Upp med den. Och sen åt sidan. Och sen närmast. Också va? Ja. Ja, sådär. Ja, det ramlar nästan ut. Ska jag öppna eller? Ja, öppna. Hey! We got the grand prize! Och klicka inte på knappen nu. Vilken då den är? Nej!
Tror du att det kan gömma sig en dörr bakom den här bokhyllan med kanske? Nej, det finns ingen. Nej, okej, men då stänger jag, ställer jag tillbaka den. Var det en dörr där? Nej. Det ser verkligen ut att vara en dörr där. Okej, det var en dörr här. Jävlar, vad dörr här. Ooh, mer. Det är svart. Okej, så vi är utomhus igen. Kolla här. Handen är skrejpål. Åh, nice, okej. Men vi får blicka framåt. Eller jag menar, vi får blicka nuåt. Ja, vi får blicka i nutid. Ja, okej, jag är död i nutid. I nutid? Ja, du inte dö i framtid. Nej. Nej, fan bra. Jaha. Så vill du hoppa på det här? Okej, det kan jag väl göra. Yes. Gud vad du åker fram och tillbaka. Okej, vad fan ska du? Ja, du ska äta den lådan där. Oh, vänta, stopp. Gud alltså. Jag bara såg hela min framtid. Lite spänning. Okej, jag tar med lådan. Jag går upp till en knapp här. Ja, och så kan du klicka. Men vad fan, varför börjar du låda? Nej, men det var bara sällskap. Hör det där? Vad gjorde jag nu? Vad händer nu? Någonting låter. Vad fan händer? Ingen aning om vad som hände. Okej, där är en till knapp. På andra sidan. Bakom dörren där. Ja, man drar den hela vägen dit. Jag har den här också. Ah. Jag vet inte vad den ska göra. Ska du lägga lådan på den typ? Eller? Ja, den kanske ska bli motvikt liksom. Det är mycket lättare att bara kita sig över den här dörren än att göra det där. Jag prövar det så länge medan jag pillar med det här. Så. Det var inte tillräckligt med motståndsvikt! Nej! Jag bara svinger mot det hållet. Jag bara, nej, falla så hela cartoon-karaktär. Men det finns... Det finns ju inget... Den knappen borde öppna den här dörren, eller? Eller, ja. Det är så, jag tänker mig att det borde fungera. Men jag är här. Vänta. I alla fall. Okej. Okay. Vad händer nu? Jag tror kanske att gaten öppnades. Ja, gaten är öppnad. Den här alltså, dörren, hur hade man gjort det här? Den här dörren öppnades från insidan. Så du är tvungen att på något sätt hoppa över den med planka eller någonting som du gjorde. Jag vill vara här, Anton. Jag öppnar dörren för dig. Where's the last boy? Min gissning är där uppe. Ja, vi ska gå upp via din trapp igen och svinga oss. Ja, exakt. Vi tappade lite gung bara. Nej! Åh! Fick den! Det var riktigt nära alltså. Oh! Nej, nu fick du den där. Det blir dubbelt så svårt för mig. Oj! Jävlar, ser du hur många det är? Eller vi ska ju bara svinga oss i 1000 år. Du kan inte gå på kanten så här, eller? Fan, du lyckas ju med det där typ. Nej, jag failar med det här. Jag är så duktig. Kolla, jag är snart framme nu. Se om du hinner innan mig då. Oh, yes! I'm here. Du lyckades på den. Ja. Fan, du ska också lyckas på den. Okej, okay, men jag har den här gula grejen här om du bara vill... Ja, bara det bara direkt en gula. Ja. Ja, men vad heter du? Vad värsta för... Ja, men far. Skicka det skit. Åh, hej. Nej, jag fick ta tag i den där. Okej, okay. You want the honors to put it where it should be? Yes. Undrar vad den gör. Ja, lägg inte stolen i vägen här nu. Vänta, vart ska du lägga den? Du ligger en stol här och... Åh! Oh, jävlar! Secret. Och massa bilder. På alla grejer vi har gjort. Ja, oh, vilka minnen. Ja. Vad ska man göra här då? Finns det någonting bakom tavlan? Aha! En knapp! Det var den tavlan som vi inte kände igen ett minne ifrån. That means it was the odd one out. And that opens... Den här. Oj! Åh, det är ruschelkara! Åh, Plinko. Var ska jag släppa den då? Vart är den högst chans att den hamnar rätt? Mitten. Ding. Oh. Du ding. Sög. Oh. Hamnar den ingenstans nu eller? Nej, den dog. Ja men, jag måste sätta 3 stycken. Va? Måste du sätta alla de 3? Ja. Ja, det där är det absolut värsta du kan göra. Att ha redan momentum åt ett håll. Ja, men då jag tror det... längst till höger och längst till vänster är nog bäst faktiskt. Så då studsar den på kanten och då åker den mot mitten. Vilket... Ja, exakt. Då åker den mot mitten. Perfectly in i höger. Då behöver jag bara göra samma sak på andra sidan. Det var en av de grejerna. Ja, exakt. Så gör du på andra sidan också. Och sen måste vi på något sätt få den andra också. Så där har du svingar den till vänster för dig. Så lite... Då. Exakt, för då kommer du åka till kanten och sen kommer den långsamt åka till i mitten och där.
Hej! Vi gjorde det! Vi hade en boll kvar till och med. Vad jävla, vi är fan grymmare än bolljägarna. Liksom. Ja, det vet jag inte vilka det är, men det är vi säkert. Ja, det är några som finns tydligen. Men vem har det här i sin källare? Oh, okej. Okay. Snyggt. Are you dead? Jag är på andra sidan av bolljägarna. Jag kanske inte gör det här på rätt sätt. Men jag gör det. Oh, jag dog på rätt sätt. Jag gör det inte på rätt sätt. Alltså jag tror det kan man... på rätt sätt. Ja, men jag gjorde det på fel sätt först. Och nu gjorde jag på helt men rätt om vi sätt. Då gick, det, på... då gick det fel. Om vi hoppar på kanten här. Det var det jag gjorde. Och det var det som var fel sätt. Fast det blev rätt. Så när jag gjorde det på rätt sätt så blev det fel. Oj, det fel jävlar inte alltså. Jag boostar igenom det. Jag är över. Va? Nej! Failer på sista. Han failade på sista. Han failade på sista. Bara för att jag inte fick tag i någonting. Kan jag bara hoppa den... här? Se om du klarar den här gången. Du tycker att du är så jävla petig. Kolla, nu kör vi slimebälletekniken så du gjorde. Och jag är precis här vid dig. Åh, men jag gör över. Nej. Åh, jag gjorde i alla fall på rätt sätt. Nej. Åh, vi såg en ruschkana. Det här är ett rör. En upp. Vilken ruschkana har du åkt i som är så jävla tråkig som går uppåt? Ja, det är alla med ruschkana. Åh, här. Man glider ingen in. Ingen så fall. Den här kan man glida på. Vi glider på mig. Ja. Jävlar, det går bra. Det är så här koppel. Jag ner här egentligen. Jag vet faktiskt. Nej, vi ska upp här ju. Nej, det här är inte bra. Du, vi har inte fått någon checkpoint än. Jo. Nej. Du fick en checkpoint precis. Kollar du inte? Jag vill inte. Du vill inte? Ja, det känns som att jag är checkpointblind idag. Ja, vi fick också en checkpoint precis när vi åkte ner för kullen. Varför ska vi upp igen? Varför gick vi ner för att gå upp? Ja, men det är så här de tar sig till sin vind. De går ner i källaren först, så kommer de upp till vinden. Ah. Nej! Här är det så trasigt, så vi kommer in. Ja, du kan komma igenom där kanske. Jag fick checkpoint, men jag kom inte igenom. Också checkpoint. Men vad fan gick du igenom? Det var ju för fan ett hål i stängslet där. Oh. Ett stort hål som jag såg. Look, we made it till the end. Look over here. Får vi äntligen kraka ett fönster? Nej, men vet du vad vi får göra? Åh, en slide! Åh, men vi måste ha en låda hit. Jag hittar en låda borta. Min låda. Yes. Åh! Min nacke. Min låda. Du har tagit mitt nackskin. Ja. Jävlar vad det blev typ en sån här. Åh, här var det hållt. Åh, jävlar. Här är det. Nu är det Y. Ja, jag är Y-ar. Jag är Y-ar också. Jag är Y-ar. Aj, vad äckligt det låter. Man slår i huvudet i kanten. Du säger nej. Nej. We, I'm falling. Jag gillar att du åker en ruschkana med någon. Och så bara, du säger nej. Det är så världens tråkaste grej. Nej, jag tog tag. Det var inte min. Jävlar, du åker långsamt. Fan. Jag tappar all fart. Sista var ju för fan jävligt slut. Alltså. Ja, men kan vi dra ner tavlarna? Ja, det kan vi. Det är våra minnen här. Kommer du ihåg när vi trodde att vi kunde krackelera ett fönster? Det har vi ett minne på här. Ja, för fan. Det minnet jag glömmer. Du, det är stor knapp här som är typ större än här med typ. Varför avslutas alla banor med att det är liksom en soffgrupp på en tv? Det känns som att flera gör så. Ja. Men det är bara för main-spelet. Oj, jag förstör den här för 50 tummar. Vill du do the honors? Japp. Du kan använda mitt huvud för att trycka till knappen. Ja. Ja, det är typ lika rött som knappen. det fungerar! Det funkar! Vad händer? Va? Jag trodde vi åkte ner, men det var väggen som åkte upp. Okej, vi båda hoppar på tavlan samtidigt. Okej, ett, kör, två, tre. Vi gjorde det! Vi gjorde det! Tack så mycket för att vara med, Martin Böhm. Glöm inte att prenumerera på Martin Böhm. Hans länkar finns i beskrivningen. Och tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte att tumma upp och prenumerera och allting så här. Ha det så bra. Och hej då. Hej då!